Det har blivit dags för årets första tävlingsmatch i Svenska Cupen när Sirius kommer på besök. För Elfsborg som är regerande cupmästare betyder cupen oerhört mycket även i år, då det är vägen mot ännu ett Europaspel. Ja, men det ser sig själv att komma ut i Europa, det är ju det vi spelar för, så den är extremt viktig. Och den glädje man får med att boost vid att vinna cupen, den känner vi igen för förra år, så det ska vi absolut ta med oss igen, och det börjar imorgon redan med match. Så vi vet hur kul det är att vinna, och det är det vi ska kriga för. Det är den känslan man får när man vinner cupen. Möter ett bra Sirius som kom ju sexa i Superettan i fjol och tillhör ju en av favoriterna i år i Superettan. Och ett väldigt spelande lag som gjorde väldigt bra i fjol, inte minst också i cupen när man gick långt och slog ut väldigt bra lag. Och det ser ut att kunna bli en bra fotbollsmatch mot ett spelande lag, och vi vet att det är en bra motståndare som kommer till Borås Arena imorgon. Vi har haft mycket bra träningsmatcher mot bra motstånd, och sen senast mot Gais som vi får anses vara lite lättare än de vi mött innan. Och vi fick bra resultat, och jag tycker att spelet börjar sitta mer och mer. Och det ska bli roligt att äntligen få börja spela matcher där det gäller någonting. Och Svenska Cupen som är otroligt viktiga för oss i år. Man har tränat hårt och man går och väntar på att tävlingsmatcherna ska börja. Så vi är otroligt inspirerade för morgondagen. Vi har ju spelat emot dem 2 gånger förut. Och en gång vi beslår slagen ut, eller utslagen. Och en gång då spelade vi en väldigt bra match. Vi vill ju till alltid försöka ta tag i taktpinnen och driva spelet och föra matchen. Det är alltid vårt utgångsläge i princip var vi än befinner oss. Så att det önskar vi givetvis att försöka göra en mål också. Om man tittar på spelsätt och sådär, hur ni spelar i år nu då, om man jämför med förra året till exempel, hur ser det ut då? Det är lite skillnad från förra året. Vi är ute efter att vara lite mer rakare i vårt spel. Och jag tycker att det har vi fått ut på våra träningar och så, och lägret gav oss en jättebra chans att göra det, öva på vår nya spelidé. Uppställningen skiljer sig inte så mycket, det är egentligen bara en lek med siffror, så att det ska bli spännande, och som sagt, vi har mycket spelare med fart under fötterna som vi ska se till att utnyttja. Det känns som att vi har ett gött gäng, en bra blandning mellan äldre och yngre spelare och ett gött flow i laget.